Öj du! Ja? Varför gjorde du sådär mot den gamla gubben? Jag behövde pengarna! Åh, oh, vad elakt. Ta en gammal mans pengar sådär bara. Hör du gammal man? Åh, oh, tack. Är det min? Ja. Ja, men du ska ha en hittepeng också. Nej, det behövs inte. Är du säker på det? Ja. Köp en liten glass. Nej. Till lilla syster kanske? Nej. Nej, okej då. Nu ska du inte ha något heller. Ja, men vad gör jag om jag blir rånad igen då? Va? Vad gör jag då? Ja, men då har jag något som skulle vara bra för dig. Ja, har du ett visitkort till Karlshamns karateklubb? Åh, oh, tack så mycket. Men då ses vi nog där. Ja, det gör ja. Ja, men då får jag väl ta och knalla min jävla rygg dit då. Ska vi se. Hej, kommer du ihåg mig, gubbjävel? Ja, vad du ska få på nöten, ungjävel! Kom igen där, gubbjävel! Gubben har lärt sig om den jävla karateblusen. Ja, det här är... Jag kommer inte mucka på mig.